Kul att du ville ses. Ja, nej men det känns så löjligt att skriva på någon app fram och tillbaka. Så, ja. Det är ju när man ses på riktigt som något händer. Jag håller helt med. Så här, gillar du rollspel? Jag har en liten fantasi som jag skulle vilja leva ut. Så här. Jag är en miljardär i USA som nyligen råkat köra på dig med min bil på fyllan. Så att du blivit förlamad i benen. Och en kväll så kommer jag till dig på sjukhuset där du ligger för att be om ursäkt. Och då uppstår en enorm sexuell laddning mellan oss. Och då så inser du att jag måste straffa honom sexuellt för vad han gjort. Så du binder fast mig och piskar mig och ja, du får göra vad du vill, I'm up for anything. Du sätter gränsen. Vad säger du? Är det något som du skulle kunna gå igång på, tror du? Det var inte det att det inte fungerade med Linda, hon gick bort. Jag beklagar. Ja, det, vad ska man säga, det, hon fick leukemi. Så. Nej, det visste jag inte. Nej, det var hårt. Det var tufft. Oj, jag är så ledsen. Hon fick... Det var en lång... Hon fick kämpa väldigt hårt, Marge. Är jag verkligen ledsen? Ja, du vet det. Vad ska man säga? För bättre tider, va? Tänker du ta med alla detaljer? Nej. Jag tänker hoppa över det där kapitlet och du försöker köra över henne med bilen. Va? Vad pratar du om? Köra över med... Det var mörkt. Jag kör dåligt, du vet det. Det var sent, det regnade. Men varför låg du tryckte med bilen utanför stugan hela natten? Jag spionerar på er för jag fattar vad som höll på att hända. Ni höll på att bli kära. Och då tänkte du att du skulle köra över henne med bilen. Jag verkar vara en sån person. Jag såg att de hade börjat med en bock i Rånes sen. Jaha, Bockerons. Mm. Gud vad gott. Det får Bockerons. Vi beställa in. Ja. Okej, skål då hjärtat. Skål. Jag uppskattar inte att sitta och vänta. Nej, baby. Nej. Baby, det här var ett undantag. Men älskling, jag ska vänta, du kan väl stanna?